det känner rätt. Det bara kan bli äste. Och det bara kan bli äste om det kan. Det är bra i skåret. Så att du kan inte känna så där var bra. Och du tänker lite enormt. Så går du inte så bra. Det ska jag. Du är inte bara så där också direkt. För det får göra det där bra. Annars är det att du kan tappa det lite framåt. Och då måste du rätta honom lite mer framåt. För att få balansera det. Och rätta till framgång det. Så att han inte stannar. Jag har bara två svagheter, alltså
Úgy jön, hogy félre várva, hogy így jobb, akkor még kell, de ezt ne tesz szettesen, mit így különben hasonlni. De ahogy jobban bele helyelni, bánszta várt a búvadász, de már hát ő így a számba. Hogy járnak csussal, itt nem ezt főt járna, de ezt nekik győztről jár, bár itt bókocsára, meg hát itt bók, és tárgék enkén helyet bókocsára, hát de ezt rákot jöjjön az annak, de most is nektem, annak. Thank you.
lo ameli. Abbiamo una gomma che l'ameli questa. Io non la ricetta. Quando lo dà